Jag jobbar på Björknässkolan i Nacka. Det är en helt vanlig F-9-skola, ganska stor, 1000 elever. Vi har varit en NTN-skola ganska länge, 3 år, så alla elever har egna datorer. På Björknässkolan finns Björkbacken där jag jobbar. Där är det en verksamhet för elever som behöver extra stöd. De flesta är pojkar och väldigt många har ADHD. I min klass har jag en elev som är väldigt intresserad av djur. Och på Björknässkolan finns också, förutom vi, en väldigt speciell sorts bin som heter randiga byxbin. Och de har våra elever undersökt väldigt noga och publicerat på våran blogg. Och min elev Peter, han har skrivit speciellt mycket om de här bina. I höstas när det kom nya elever till min klass, då ville jag att de äldre eleverna skulle berätta hur man bloggar och så. Och framförallt så ville jag ju att de skulle se hur man hittade våran blogg. Och jag hade ju tänkt att de skulle titta på den här pedagogiska skylten som jag hade satt upp i klassrummet och utgå ifrån dem. Men då räcker Peter upp handen och så säger han, man googlar. Och det var till min stora förvåning alldeles sant att om man googlar randiga byxbin, då kommer vi upp som de 2 första träffarna. Sen kommer entomologiska föreningen. Det här gjorde ju mig väldigt förvånad, men som fröken så får man ju fånga de tillfällen som kom. Så att jag fick ju ha en diskussion med eleverna istället. Hur kunde det komma sig att våran blogg kom upp på nätet? Hur kunde det komma sig att allt det de skrev kunde ses av alla i hela världen? Oftast i skolan så är det ju så här att det är bara fröken som ser det eleverna gör, eller möjligtvis kompisarna. Men med datorn, den har inte bara betytt att det de skriver blir snyggt och prydligt och att det finns väldigt mycket trevliga program. Den har fört oss ut i världen. Eleverna har väldigt konkreta bevis på det här. För på våran blogg har vi ett tillägg där man kan kolla var i världen har man varit inne på våran blogg. Det här är ett av de populäraste sidorna som de har att titta på. Alla prickar betyder alltså att någon har varit inne. Många prickar är ju alldeles uppenbara. Att jag har varit i Kina och bloggat. Och att Kristoffer ofta åker till England. Och att vi har en elev som har ett hus i Spanien. Men det finns någon i Tyskland som är inne nästan varje dag. Det har vi mycket diskussioner om. Det eleverna bloggar om, det är ju det vi håller på med i skolan. Just nu håller vi på med ett arbete om hembygden. Så då skriver man olika arbeten om hembygden. Men det är också så att när de är utomlands så får de i uppgift att blogga. Speciellt om de är lediga och behöver göra extra uppgifter så får man skriva om det på bloggen. Mina elever, de behöver en lugn inlärningssituation för att lära sig på allra bästa sättet. Det betyder att de väldigt ofta sitter ensamma och pluggar. Men det betyder ju inte att de är isolerade. Det betyder att de med hjälp av bloggen bland annat kommer ut i världen. Bloggen har faktiskt också betytt att världen kommer till oss. För vi tar ganska ofta emot studiebesök. Här är det några från Singapore som är och hälsar på oss. Och det gör ju saker extra trevligt. En av de viktigaste sakerna med bloggen tycker jag är kommentarsverksamheten. Jag är ju administratör av den här bloggen så jag godkänner ju alla kommentarer. Det största problemet vi har med bloggen är att det är alldeles för lite kommentarer. Men det vi gör det är att vi diskuterar allt som är det minsta som går att diskutera. Konstiga kommentarer, roliga kommentarer, tveksamma kommentarer. Ofta är vi ju helt överens. Men sist hade vi en lång diskussion om det var okej att skriva att jag tycker det är lätt. När det var en elev som hade skrivit om sitt fågelholksarbete och skrivit att det var svårt. Var det schysst eller var det inte schysst? Hade vi faktiskt en lång diskussion om. Och det är ju så här det är. Ska vi lära oss att vara på nätet, då måste vi diskutera det som händer. Man måste som lärare ge sig ut i verkligheten. Och internet, ska man lära sig något om internet, då måste man ju vara där. Annars blir det ju bara teoretiskt. Det kan ju till och med hända att man hamnar på Google, till exempel. Jättebra, fantastiskt.